Men du, ny dag, nya möjligheter. Vi är på Marbella Golf & Country Club. Det är vi. Solen har precis börjat gå upp här. Det är lite spännande här, för att det känns som att det är becksvart och stjärnhimmel. Aha. Och så tar det en halvtimme och så känner man hur gryningen kommer. Vad är det för spelform vi ska lida idag då? Du var ju tjatat som fasen här nu. Att nu är det dags. Jag är så jävla trött på, jag är så trött på att förlora varje gång. Nu har det varit några vinster idag för gamla skoblan. Så vi kör att jag får 18 mulligans idag. På 9 hål. Ja, jag tycker det. Du vill spela en poängbogey. En poängbogey, ja. Och jag har gjort allt i min makt för att liksom undvika att vi ska göra en poängbogey. Ja, just det. Ja, men nu kanske dagen är här. Ja, men jag tror faktiskt det. Jag har faktiskt en bild på sloptabellen. Du har 6,9. Det stämmer. Ja, då får du 6 slag från gul. 6 slag från gul. Ja, jag har plus 1. Jag får plus 3. Så det är 9 slag som skiljer. Jävlar, så då får du skillnad på 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Då blir det 1, 3, 5, 7, 9. Så här är det. Flest poäng vinner. Flest poäng vinner. Flest poäng vinner. Ja, flest poäng vinner. Därför så har du ju minusslag då, egentligen. Okej, okay, ja, så är det poängbogey. Ja. Jag har, okej, vet du vad? Eller? Så gör vi. Men då är det skåkort med 4-2 och sånt nu. Ja, det blir det. Ja, okay, ja. Kul, det blir lite härligt ju. Du är skitbra. Ja, det blir länge sedan ju. Ja. Se om det här är dagen jag faller kanske. Det är så vårdat och så tråkigt, men det är så härligt. Det var faktiskt ett vackert slag. Tack. Jag kör med Isabella Deilerts boll idag. Ja, för igår såg du bort Westbergs i vattnet. Ja. Så nu är det Deilerts här. Nu är det Deilerts boll här idag. Ja, perfekt. Öppna upp hålet, vet du. Ja. Det var inspelsvinkel. Järnotta. Åh, då är man igång. Åh, bra slag. Det är så jäkla... Vad straffad jag blev. Ja, nu ligger man i den bunker som att det ska ligga i då. Det är en repeat från igår. Oh. Det är 2 dess som saknas liksom. Ja, den är nära. Jag tror det här är en... det är en ganska tajt pinplacering där uppe i hörnet tror jag. Den blir nog toppen nu. Fint, Johar. Kanske lite backspin på den. Är den bra? Alltså, den är så här från att gå i. Men då har en och en halv meter har du. Fan, vad gött. Vad skönt. Här ska man också veta att den här vimplar ju. Är den långt ner så är pinnen i framkant. Är den långt upp är pinnen långt upp. Och är den i mitten så står pinnen i mitten på green. Så det är ju alltid sån kul kuriosa tycker jag. Good to know. Okej, det är du nog det. Så kan det vara. Vilket jävla... Du vet, här gick den så. Är det sant? Ja. Vackert här är alltså. Alltså jag kan fan, säga så här. Vad jag, det här är ju något ju. Är det inte det? Solen går upp bakom bergen liksom. Fan, vad skönt par. Alltså, vet du? Vet du hur sjukt den up and down är, eller? Ja, det såg jobbigt ut när man var där i. Alltså. Men hade du landat 1 meter kort eller 1 meter lång, ja, så hade du inte varit på green. Nej. Nej. Bra tempo också i din putt. Tveka tiden. Nej, snyggt, Johar. Fint att börja med birdien. Par 5. Ja. Det är en dogleg ner, dogleg upp, dogleg vänster och sen säkert lite dogleg höger. Mycket dogleg. Det är ganska mycket som händer nu. Återigen ett väldigt vackert utsikt ju. Man ser ju
Vattnet på hål 1 och vattnet på hål 2. Och där borta är Afrika. Där är Afrika. Där är Afrika. Lycka till. Dina järn kan du slå det. Det är helt perfekt. Det är lite drå runt trädet. Ja, jättefint slag alltså. Wow. Fan vad fint slag. Nu spelar vi golf. Fuck, nu blir det så ändå. Men, men. Upp då. Där nere i alla fall. Ja. Känns vårdat va? Ja, det är vårdat. Yeah, yeah, yeah. Uff, det är så gött. Oj, nästa var ju nerför. Jag har inte båda händerna och röven. In your arsicle. Sitt. Sitt eller gå i. Sitt eller gå i. Sitt eller gå i. Sitt då! Sitt! Shit! Så går vi till range efter rundan. Tyvärr. Ja. Ja. Det var väl inte nöjda någon av oss här, kanske. Det är en poäng. Det är en poäng i protokollet. Ja, det är det. Ja. Som man säger när man toppar en drive. Det står inte i skåkortet hur den kom dit. Det står inte hur du gjorde en dubbel. Det kanske är bra det i och för sig. Ja, kanske. Och aldrig roligt att göra. Men alltså, nej, det är det inte. Men det, vet du vad? Det känns ändå så här. Det är så jävla, det händer ju där. Chip, chip, putt, putt. Ja. Och sen tre putt. Ja. Alltså, träna närspel. Ja. Men det är så här, man kommer ut på ny bana, nya griner, det är dag. Ja. Men du, nu åker vi upp på... Det här, nu åker vi upp på det hill alltså. Ett riktigt sjukt par tre hål här. Nu får vi solen rätt i nyllet också. Ja, jag tror det här kan vara en fin utsikt faktiskt. Ja, det tror jag. Jo. Stor damm där. Bra att man har en liten livboj också. Har du det? Ja, det måste man ha, ja. Ja, det känns så. Här hade man inte velat gå ner. Men du, Norre, ja. Vi ligger båda på handikapp efter två hål. Ja. Här skulle jag dock tillägga, här har jag ju mitt enda minuslag, de här nio. Såg inte alls den då. Nej. Lät gött. Det blev ju fan toppen, vilken spinn! Du, fan vad skönt det är när man inte ser den. Så kollar man på pinnen och hoppas. Och så landar den där. Och så landar den där. Håll. Four! Ah, vilken jävla otur med den ledan där då. Jag tar min flygande här då. Okej, ska vi pilla i vår andra birdie nu då? Hade ju behövt den här putten för två poäng då. Det är så nära att bli så annorlunda. Dagens sanning. Par till dig och bogey till mig. Ja, två stycken enpoängare. Två enpoängare, ja. Men du, vad fan, det lever. Det är ju så faktiskt lika i matchen. Ja, det gör det ju. Ja, båda ligger rätt ner på handicap. Ja. Det är inte skit. Nej, fan, nej det, för fan. Det funkar ju det här. Du, och jag, någonting känner mig att det kommer bli jäkligt häftig utsikt snart. Du, jag tror också det. Ja. Bogey par. Bogey par. Då har du förbrukat din flygande mulligan, har du? Det har jag. En par fyra. Det är bara 225 till framkant enligt banguiden. Och greenen är alltså där borta. Så fairway är... Det är fairway som lutar mot oss. Ser du den bunken? Den är gördjupare också. Det är ju inte brett där att landa fairway. Den ser jättebra ut. Mitt på green ser den ut att gå på. Om den är bra längd. Ja. Den är mitt på green, va? Alltså. Vilket jävla slag. Ja, jättefint. Alltså. Du spelar väl golf? Ja, otroligt. Bra slag. Tack. Ja. Grym studs upp i greenkant innan.
Känns som en omöjlig putt här. Uppför, över ett krön och sen ner. Jag fattar ingenting här. Och fy för satan. Fan, det är kämpigt nu. Snyggt. Tack, birdie. 3 poäng. Tår du? Ja, det var ju ett hål. En bogey? Nej, det var ingen bogey. Det var en 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dubbel. Dubbel. Trött dubbel med greenkant på ett eller? Fan alltså. Det är Spanien du. Ja, det är Spanien. Aha, det är Spanien. Det är vackert hål ju. Här bara bort med bilarna, så hade vi varit hemma tror jag. Ja, bort med bilarna som varit hemma. Men det är ju, du har hela Medelhavet nere. Det har man faktiskt. Och, det är... och ett kort på 4. Ja, det är 300 meter till framkant. Ja. Det är nedför. Ja. Ja, det är jäkligt rakt. Jajamän. Jag har kvar min flygande mulligan, så att jag tror att jag ändå tjungar på en spon här faktiskt. Gör du rätt? Ja. Håll. Är borta va? Ja. Nu spelar vi golf. Rätt ut i skogen och så. Ja, ja. Bra slag. Tack. Upp med haka nu Norre. Ja, min haka är jätte... Jag är jättenöjd att vara här och spela golf i Spanien. Ja, vad härligt. Ja. Känns kanon eller? 66 meter, det här är ju något vi ska kunna. Norres provisoriska eller andra boll ligger faktiskt på green. Så han har ju ändå parputt va? En är lite över. 66. Kom igen nu, bite upp en liten lobboardspinnare här då. Kan vi inte göra det? Norra, den här är för dig. Tack gubben, vad snäll du är. Ja, det är perfekt. Något sånt kanske? Spela med golf. Jag fick ändå upp andra slaget på green här ju. Då ja, har jag ju chans att få en 2-poängare. Oh, ingen känsla alls. Klar. Nej! Ser du donaten runt hålet, Norre? Donaten? Är inte det när det har på eftermiddag? Jo, jag ser den faktiskt. Jäklar, jag ser den nu. Samma där. Dubbelbogey igen. Zero point. Golf är kul, golf är kul. Mucho, vad heter, lycka och glädje, Norre. Alltså, man kan ju bli lite lurad av banan, för den är ju väldigt vacker, men man kan ju också ha svårt att se vart man ska. Ja. Den är otroligt smal. Ja, den är väldigt smal. Fruktansvärt smal. Ja, det är den. Men du liksom... Jag ligger ju 5 under nu då. 5 över. Ja, precis. Så jag får ju gå för allting jag kan här nu. Jag ligger på handicap. Ja. Så, men du vet, får du en birdie och jag får en bogey. Då skiljer det 2 samma. Då kan allt hända. Om du slår den i skogen och jag lägger den i 5. Om jag gör 2-10. Okej, övre platån då, Norre. Studsar vi fram där. Så har vi en igen 4. Typ så. Studs, den kan vara bra. Eller så är den i vattnet. Den kan vara out och den kan vara i fairway. Norre. Jag ligger i en riktig tova. Så jag ska bara slå över dig lite kort. Ja. Så du får vara med här. Jag är med. Ja, där kan vi göra par. Där kan vi göra birdie.
poängbogey. Ta en järnfemma här då. En järnfemma! Den här måste ju vara uppe nu alltså, känner jag. Då kommer den ändå upp på tre, du vet. Mm, en birdie putt. Den är nog i vattnet, tror jag. Plums. Det är bara att skjuta fram hoppet. Ja, precis. Skjuta fram problemen. Fint slag. De spanska handledarna nu, Johar. Spanska handledarna, det är väldigt lite att landa på då. Ja, men du har en liten uppförs. Men... du kan landa där och bita upp den. En tie spinner. Uff, såg du spinnen den? Ja. Bra. Bra spin. Close but no cigar. Close but no cigar. Snyggt. Tack. Vi rullar ut våra par. Och dubblar. Och dubblar också. Sex upp då. Där har vi den. Toppen. Tack, min vän. Är den borta eller? Det här är inte marken över detta. Det är märkligt. Det här är det jag ser upp. Jag kan slå den. Det är stenar och allt. Jag skiter i den. Här går det. Jag slår inte där alltså. Det är sten. Det var sten överallt där. Jag kan inte... Ja, jag får ta tre därifrån. Jag slår ju tre där. Det slaget är jag nöjd med. Rätta. Bra slag! Alltså jag är så fucking trött på det här! Kolla, den rullar fan ner! Kör Danny, den där du vinner det. Den här då? När man tryckte i de här så har de inte använt en sån här riktig grej, så de har liksom gjort en ramp runt, ser du det? Så alla hålen har en ramp runt sig här också. Jag tror det behövs en öl. Du har väl en liten bogey där? Ja, jag är ett efter handikapp. Både du och jag har halkat på asfalten för att det är så halt. Ja. Så att vi har gjort upp våra handskar. Ja. Och jag vet inte liksom. Nej men fan, alltså så här, jag har ändå försökt hålla uppe humöret tycker jag. Alltså jag är så fucking trött på det här. Kolla, den rullar fan ner. Ja, det är så jäkla... Sitt då! Sitt! Shit! Fan alltså. Fuck, det blir det så då. Rätt ut i skogen så. Vilken jävla skit. Ja, det var ju ett hål. Jag är jättenöjd att vara här och spela golf i Spanien. Fan är det här liksom? Här går det. Jag slår inte här alltså. Jag tror det behövs en öl. Woo! Är den borta eller? Ja. Oh, får ju konsida detta hålet då. Det känns helt jävla likgiltigt.
Så jävla svårt att hålla ihop det nu. För att vi har en tidtime på Valderrama om 2,5 timmar. Ja, det kanske är därför man inte är så sugen på den här. Jag tycker vi skiter de sista 2 åren och drar och spelar Valderrama istället. Är det så? Ja. Mm. Så hinner vi med en lunch och en kall bärs också. Men då får vi i alla fall köra en liten... Vi får ju tyvärr inte filma på Valderrama. Nej, det får vi ju tyvärr inte. Men vi ska göra vad vi kan. Vi får göra vad vi kan, ja. Vi får slänga in några klipp från Valderrama. Det måste vi kunna jag göra. Jag tror att energin kommer vara lite bättre där. Men vädret är ju bra. Vädret är bra. Åtminstone ett skåkort och vinnaren. Ja. Inte för att vi ska spela, ja, vi ska inte spela någon jävla tävling på Valderrama. Ingen match. Nej, vi ska inte spela någon mer match. Ja, vet du, det är väldigt roligt hur du började. Du bara, vi går ut från klubbhus. Bara, den här har Robert Trent Jones designat. Ja, det är ju, han här Robert Trent Jones har gjort, alltså är arkitekt för den här barnen. Det kändes väldigt bra, klubbhuset är väldigt vackert. Brickyard Crossing, typiskt i Sawgrass. Ja. Och sen sa du, nu... Han måste varit bakfull när han designade den här banan. Ja, jag tror fan det. Vilket, alltså, det är ju vackra hål. Vi kan inte sända det här. Det är ju en totalsågning. Nu drar vi till Valderrama, Johan. Nu drar vi till Valderrama istället. Ja, han kör Matt Fitzpatrick i wedgen. Oh. Go in. Rätt hugget stroke. Den gamla klassiska crosshand-huggan. Ja. Nej, men vad var det du sa? Att det var engelska? Nej, men det är ju liksom, det är rätt kul här nere. För man märker ju alla nationaliteter. Ja, samma ställe. Exakt, också. Los Naranjos. Det är ju typ en svensk klubb, svenska medlemmar. Du sitter, man ser att det är svenskar. Men sen hör man svenskan och i shoppen så säger de tjena tjena till dig. Men här är det är engelsmän. Nej, men det är rätt kul att komma och känna på engelsmännen då. Ja. Hur fan funkar det här liksom? Ja. Nej, vi har spelat Quinter Lago, Valdolobo och de här, vet du, va? Ja, exakt. Ja, Valdolobo heter den. Ja, exakt. Jäkla, de är ju otroliga i Portugal. Ja, där är det ju engelsmännens näste. Ja, lite det. Alla var engelsmän liksom. Som sagt, det jag tar med mig härifrån är bemötandet. Ja, det är den du tar med dig. Ja. Monty då som jag träffat. Han som är, vad var han? Klubbchef, va? Ja, klubbchef ju. Superkille ju. Fan, vilket bemötande. Supertrevligt. Vi hade ju en del, för det var helt transparent, en del struggles med de första 9. Nu sitter vi här med en fantastisk utsikt i klubbhuset som är toppen. Vilken kall öl, vilket också är toppen. Det här ser ju mer ut så som vi kanske är vana vid att spela en golfbana. Det här... De första 9 var lite knutsiga. Ja, man ser inte vart man ska. Det gjorde inte han heller, kan säga det. För nu ligger han... Jaha, det var dit han skulle stå. Ja, det är en dubbelgreen. Ja, det är en dubbelgreen. Som albatross. Ja. Ja. Ja, vad sa du? Johan? Ja, det är knixigt i det. Det är knixigt. Det är ju en otrolig klubbhus. Det är väldigt fina vyer. Det är högt upp i bergen. Ja. Det är trevligt bemötande. Men det är en väldigt speciell golfbana. Ja. Det kommer jag inte undan. Jag kan säga så här, jag tror det är bättre att försöka komma ut på sista 9 än första 9. Ja. Om man nu ska ta sig hit. Det känns så när man sitter här, faktiskt. Tack Green för 365. Ja, tack Green för 365 som ändå styr upp det här åt oss. Man kan fan ha sämre fredagar än det här ändå, eller? Nu sitter du här. Nu sitter vi här. Skål på dig. Ska jag äta en god middag ikväll. Och om 1,5 timme så slår vi ut på Valderrama. Det ska bli en upplevelse. Men det är också en upplevelse som vi måste ta vara på. Ja, det ska vi definitivt göra. Ja, en sån liten barndomsdröm. Ibland kan det vara skönt att inte filma, bara gå in i sig själv ju. Mm, du är lite trött på den här kamerapressen ibland när du ska prestera. Det är egentligen nog inte kamerapressen. Alltså det är nog så om jag hade spelat med dig utan också. Mm. Du är väldigt duktig på golf. Det är bara att ge dig det liksom. Och... Jag tar åt mig. Jag är inte det. Men du tappar hoppet så snabbt. Ja. Och du tappar hoppet. Det är för att jag vet att du slår aldrig bort dig, va? Nej, men ifall du tappar hoppet och ditt nästa slag blir dåligt också. Ja, precis. Då rullar det bort. Ja, exakt. Ditt nästa behöver vara bra efter en miss. Ja. För att du ska hålla käglan rullande, ja, liksom. Exakt, så är det. Ja. Skål på dig. Vi måste ju snacka lite om, inte ens du och jag har ju typ smält det här att vi var på Valderrama. Nej, det är så här, det är alltid svårt att lyssna på andras golfupplevelser. Måste bara säga, alltså, det var en dröm att få spela Valderrama. Ja. Det var en dröm ja. Att få göra det. Fridfulla var otrolig.
men jag orkar inte chansa när vi planerar. Jag säger att jag vet. Ja, men... Lita på folk. Ja, men vad fan, du hade ju typ tre fel igår. Det handlar inte om det. Alla håller på. Här, 17, 12, jag bara säger att ja, precis, det var löjlig. Det är inte jag som är löjlig. Men det är ju väl. Vi håller på att planera. Så frågar jag dig om så vi kan dubbelkolla tiden. Så säger jag att jag vet. Så säger du att jag vill inte dubbelkolla den och de mobilen i handen. Du kan ju inte bli arg på mig efter jag, men för du att jag inte blir arg för att jag vill dubbelkolla tiden. Jag har inte blivit arg på dig. Det är du som säger till mig. Chilla. Ja, det är faktiskt väl beskrivet alltså. Ja. Jag skulle vilja ta oss tillbaka till bara liksom känslan när vi kommer dit till grinden. Så kommer det ut en snubbe vid slips och bara så här, hello sir. Mm. Och så frågar oss och ska bekräfta våra starttider. När vi väl kommer in sen och parkerar bilen, då står det ju redan en snubbe där och väntar på oss och tar våra bägar. Hinner inte svänga in på plats innan han öppnar bagageluckan. Ja. Något som du nämnde mycket när vi spelade den, det var ju... Barsebäck är inte långt ifrån. Nej. Och Kristianstad är inte långt ifrån. Du vet, när det är perfekta fairways, perfekta griner och perfekta ruffar. Det är ungefär så det är. Sen kanske det är det året runt där då. Ja, precis. Det var ju bra väldigt bra service. Nej, men det är ju mer personal. Men det var ju jävla dyrt alltså. Nej, men det var just det. Alltså det kommer också ner till en sorts grej då. Är det värt att spela en sån här bana? En green fee, 500 euro. Ja, 500 euro. Ja, det är 6000 spänn. Ja. Ja, för en gubbe. Ja. En golfbil är 60 euro. Ja, 800 spänn. Ja, det är 800 spänn. Du är uppe i 7000. Ja. Sen ska du ha en caddy som går med. Ja. Det är ytterligare 500 per gubbe. Eller ja, 600 det är det. Per gubbe. Ja. Och sen så är det en club sandwich. Det är en 500-ring. Ja, men du är ju på 8, typ. Ja, och sen 8, ja. Och sen så är det... Din keps. Och kepsen jag har på mig. 700 spänn. Min keps. Det är den dyraste kepsen jag äger. Så, men man kommer ju ner till det, liksom. Vad är det värt? Ja. Sen så är det ju en upplevelse. Och sen ska ju inte... Vi hade väl kanske turen att bli bjudna på den här resan också. Jag måste bara nämna din runda då. Ja, men jag vill ju spela svart. Ja. Kaden bara nej. Och starten bara nej. Men jag är ganska okej på golf. Jag har plus handicap. Och då ställde sig starten och någon från klubbhuset bakom mig. Ja, och skulle och se. Och skulle se mitt första utslag. Ja. Så jag visste det, om jag missar den här sponen på ettan. Ja. Då får jag gå fram. Ja, ja. Du är kört. Jag tror den bästa sponen i mitt liv. Ja, det, alltså, ja, och så ger han mig en sån liten nickning bara. Ja, det är okej. Okay. Ja, det är okej. Okay. Nej, men ja. du spelade ju jävligt bra. Ja, spelade kanske den bästa rundan i år. Du sköt ju 75 från svart. Ja, 75 från svart, ja. Alltså vet du, det där är så jäkla bra alltså. Du höll ihop det så fint. Jag var väl minus ett eller minus två där efter 7-8 hål någonting. Ja. Och så kom verkligheten ikapp mig. Kul att man fortfarande hade det. Och du spelade ju ganska bra i början tills verkligheten kom ikapp dig. Och du bara, var är jag någonstans? Ja, alltså du vet, du det var ju inte typ, fokusera. Nej, men alltså det var... Du gick på du bara gick runt och... Njöt liksom. Och typ skrattade liksom. Ja, det var så jävla... för det var så vackert överallt. Ja. Alltså det var... Det var som liksom varje hål var ju en egen kuliss liksom. Ja. Och det är liksom inga mark under arbeten heller. Nej, det är det ju fasen inte. Och vi hade ju också med oss en sån en caddy som peka. Så här långt är det dit, slå denna klubban här, sikta detta där. Callum. Så varje, också en grej då som jag tycker man ska påpeka för det man får. Alltså rundan är 6 timmar. Något jag gillade väldigt mycket då, det var ju när du kom tillbaka till efterrundan. Ja. När du var klar liksom. Då så kommer ju han igen. Alltså kommer jag hämta våra klubbor just från det, början. Han bara, hello guys. Now I'm going to clean your clubs. Just det. Jag bara, skämtar du jag eller? Jag har aldrig sett klubbor som är så rena. I love it. Nu spelar vi golf.